Okej. Vi lever alltså i en tid då människor ska falla av ifrån tron. Inte därför att Gud slänger bort. Först och främst. Utan därför att människan inte längre vill följa Jesus och Bibeln. Och så Gud han älskar, Jesus han älskar. Men vi älskar inte vi människor här. Det är ett stort problem. Men vad som händer många kristna, hur ska det här avfallet manifestera sig i våra församlingar? Jo, jag har en vers här som jag fick i morse. Och där vill jag läsa i Markus 14. Så ska vi, när vi läser om hur ska du kunna undvika att bli en avfällig? Hur ska du kunna undvika att bli en Judas? Det var inte så att Jesus inte älskade Judas. Jesus älskade Judas. Men Judas älskade inte Jesus. Förstår du? En del av oss, vi har en felaktig teologi. Vi tror att det är Gud som gillar att slänga folk i helvetet. Nej, så är det inte. Gud, han vill rädda folk ifrån helvetet. Han har betalat ett högt pris. Och han sonade mänsklighetens synder på Golgata kors och utgöt sitt blod för alla! Inte för bara vissa, utan för alla det står. Första Johannes brev, kapitel 2, vers 2. Han har utgjutit sitt blod för hela världen. Men, lyssna nu. Det du ska frukta, det är inte djävulen, eller satan eller demonen. Det du ska frukta, det är inte synden och att du ska fallas vidare. Du ska frukta först och främst Gud. Och när du fruktar Gud, då lyssnar du på vad han har att säga. Och han säger till dig, akta dig för din själviska egen vilja. Den måste dö. Och Guds vilja måste dö. Förstår du? Och vi läser här ifrån Markus 14, vers 17-19. Det står så här. På kvällen kom han dit med de 12. Medan han låg till bord så åt, sade Jesus. Sannerligen, en av er kommer att förråda mig. Han som äter med mig. Då blev de bedrövade och frågade honom. Den ene efter den andra. Det är väl inte jag. Det är väl inte jag. Det är sunt, va? Vi ska komma. En tid, vi ska komma in i en tid, det stora avfallets tid. Och vi ska göra som lärjungarna, vi ska fråga oss, det är väl inte jag. Jag är väl inte med där. Om du inte har en oro för att falla av ifrån här, då är det inte rätt. Då är du lite ljumt. Men du ska inte oroa dig så mycket så att du inte kan tjäna här. En del människor tror att jag oroar mig så mycket, jag kommer vara med, jag kommer inte klara av, jag kommer inte... Så ska vi inte göra. Men vi ska ha en oro för som ofader. Jag vill inte vara med i det stora avfallet. Jag vill inte vara med här. Och jag vill inte bli den som förråder Jesus. Jag vill inte bli en Judas. Hur kan vi undvika vi som kristna? Så att vi inte kommer ner i det stora avfallet. Hur kan vi undvika så att vi inte blir en Judas? Ja, jag tog upp några tankar som jag tänkte skulle läsa. Jag ska läsa några bibelverser här. Jag tror att om vi läser, det står att det stora avfallet ska komma. Och jag tror att det stora avfallet innebär mycket falsk lära kommer att smyga in i församlingarna och bedra många. Vi ska läsa ett ställe där det står i första Tim 4:1. Första Tim 4:1. Oh, bra. Det spelar perfekt. Första Timotejbrevet kapitel 4, vers 1. Ska vi se här.
Här står det, du vet, det grekiska ordet för ett avfall, är någon som vet vad det är? Säg högt. Apostasia. Och här så står det också om det här med det stora avfallet. Det står, om vi läser från vers 1, att anden säger, alltså den helige ande, säger uttryckligen att under den återstående tiden ska några avfalla från tron och lyssna till andar som bedrar och till demoners läror spridda av hycklande lögnare med bortbränt samvete. Lyssna, där stannar vi. Hur kan kristna människor lyssna till andar som bedrar och till demoners läror? Nej, men det vill vi inte lyssna till. Har du frågan en kristen? Ja, hallå. Hur många här inne vill lyssna till andar som bedrar? Hur många här inne vill lyssna till demoners läror och tro på dem? Det finns ingen kristen som vill lyssna på det. Ja, då vet vi. Då vet vi om att det ska komma in andar som bedrar. Och det står i en annan översättning. Är det någon som har, vad står det i folkbibeln? Så skrik ut och högt. Eller läs ut och högt. Andars läror. Andars. Men anden säger tydligt att i de sista tiderna kommer somliga att avfalla från tron och hålla sig till villoandar och till onda andars läror. Villoandar. Mm. Villoandar, det är så andar som bedrar, med ett annat sätt att uttrycka det på, det är till villoandar. Med andra ord, en villoande, det är en ande som utger sig för att vara den helige ande. Ah! Då fattar vi ju. Kristna vill ju inte lyssna på onda andar som bedrar och till demonens läror. Men kristna lyssnar ju på den helige andes tilltal. Och till den helige andes lära. Alltså kommer fienden komma in som en ljusets ängel och säga: jag är den helige ande och jag talar till dig nu. Och därför måste vi alltid pröva profetiskt tal. Det profetiska tal som kom nu var helt bibliskt. Två profetior fick vi, helt bibliska. Stämmer det överens med vad Bibeln säger, bra. Men om vi får profetior som talas som inte stämmer överens med vad Bibeln säger. Är det någon som har sett den här Knutby-dramat här på serien? Jag kollade faktiskt igenom den i Uppdrag granskning, den sista dokumentären. Nu har de har ju ljugit hela tiden inför alla. Och nu har de ju då fallit, det har fallerat hela församlingen där, så nu kliver pastorerna fram och vad de verkligen har trott där. Nu var det så att jag hade en person som jag kände som var med där och han bekräftade för mig att hon kallade sig själv för Kristi brud. Vilket är en villfarelse, vilket är en satanisk villfarelse. Men de påstod att det var den helige ande som talade till dem. Och det visar sig nu att den här kvinnan, Kristi brud, har misshandlat många medlemmar. Alltså slagit hårt, och hon sagt att jag är Kristi brud, och så bara bam, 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 misshandlat. Och sen har hon sagt att om Jesus hade varit här, du kan vara glad att inte Jesus var här, sa hon, för att Jesus hade haft ett svärd. Kan ni förstå vad sjukt det är? Alltså, och dessutom hade hon ju då män som tillfredsställde henne då, alltså sexuellt. För att hon skulle ju vänta till, alltså det är så sataniska, demoniska grejer, alltså det är vidrigt. De kallade sig för lyxstolpar, de här männen som kom. Ja. Lyxstolpar. De skulle då, alltså förstår vad sjukt. Och nu gråter hon när de intervjuar henne, de har hittat henne. Så säger de, hon bara, ja men, försöker hon skydda sig själv. Detta är villoandar. Ja. Och de kallar sig själv för kristna, fast det är inte fel. Och det är därför vi måste vara mycket försiktiga idag. Vi får pröva allt. Vi behöver inte vara rädda, men vi måste pröva allt med vad Bibeln säger. Alla profetior, pröva allt. Men vad skriften säger, håller vi oss till Nya Testamentets lära, då är vi trygga. Vi satt igår med några bröder som var helt förvirrade. De har en falsk lära som säger att man ska kalla Gud för något konstigt hebreiskt namn som inte ens står i Bibeln. Helt obibliskt. Nya Testamentets lära är att vi får kalla Gud för fader. Abba fader. Och vi får tillbedja honom i Jesu namn. Och det är Jesus Kristus som har namnet över alla andra namn. Sen att vi vet att Herren är Herren. Med att det är, men det är en annan sak. Men bli inte lurad i den sista tiden. Pröva allting med vad Guds ord säger.
pröva det vad jag säger. Tro inte på det vad jag säger. Pröva det vad jag säger med Bibeln, men tro inte, liksom, om jag predikar det som Guds ord säger, då är det bra. Men om jag säger någonting som Guds ord inte säger, då är det dåligt. Förstår ni? Därför säger jag till er, läs Bibeln. Det är det första, alltså, att det ska komma in falska läror. Men om vi håller oss till skriften, då behöver vi inte frukta. Då kommer vi inte vara med i det stora avfallet, eller hur? Vad står det i Johannes 12 då? En annan sak som vi måste se till för oss som kristna. Att vi lever i lydnad inför. Alltså om du inte praktiserar den här sanningen som Bibeln talar om här, då kommer du definitivt komma med i det stora avfallet. Och du kommer definitivt bli en Judas. För den här sanningen är oerhört viktig. Johannes 12, vers 23. Här står det, följ med. Och Jesus svarade dem, stunden har kommit och människosonen skall förhärligas. Sannerligen, jag säger er. Om vetekornet inte faller i jorden och dör, förblir det ett ensamt korn. Men om det dör, ger det rik skörd. Den som älskar sitt liv förlorar det. Men den som här i världen hatar sitt liv, han ska rädda det till evigt liv. Om någon vill tjäna mig så ska han följa mig. Och där jag är kommer också min tjänare att vara. Om någon tjänar mig ska fadern ära honom. Om någon vill tjäna mig så ska han följa mig. Den som älskar sitt liv förlorar det. Men den som här i världen hatar sitt liv, han ska rädda det till evigt liv. Vetekornet måste falla i marken och dö. Det är alltså det egna själviska livet som måste dö. Ditt egna själviska liv. Det är inte längre min vilja, utan det är Jesu vilja. Varför får det inte vara min vilja för? Jo, därför att min vilja leder mig bort ifrån Guds vilja. Men om jag följer Jesu vilja, om jag följer Jesus, då är jag i Guds vilja. Och då är jag beskyddad. Och därför måste det finnas en förnekelse av dig själv. Av ditt egoistiska, själviska liv. Om du förnekar dig själv och följer Jesus, då blir det som vetekornet som faller i marken och dör och det bär frukt. Amen. Den sista tiden i församlingen så ska det inte predikas på det här viset. Man ska istället bejaka. Det kommer ett falskt evangelium där man bejakar sig själv. Jesus säger förneka dig själv. Följ inte längre dig själv, dina egna passioner och din egna vilja. Dina egna känslor, dina egna tankar, dina egna idéer. Följ min vilja, mina tankar, min väg. Jag är vägen, säger Jesus. Vandra på den och du kommer komma till livet. Du kommer komma till himlen, för det är han som är den enda vägen till himlen. Men om vi inte gör det. Men då blir det så här, förstår du. Lyssna väldigt noga då. Det finns läror i församlingen som tillhör de här avfallslärorna som säger så här att du behöver inte omvända dig. Du kan leva kvar i köttet och ändå få himmelriket. Du kan leva... Lyssna på det här. Vi har ju sjungit några sånger här som är jättefina. De är underbara, de här sångerna. Men de kommer från ett sammanhang. I det här sammanhanget så har de inte ens de har ingen församlingsmedlemskap i den församlingen. Varför är det så viktigt med att ha en församlingsmedlemskap? Varför är det så viktigt att man är medlem i en församling? Jo, därför att då står man under ansvar. Jag som pastor är med här i den församlingen och ni kan ifrågasätta mig. Ni kan säga, hör du, broder, du har inte sagt det vad Guds ord säger. Det står i Bibeln så och du sa så, förklara dig. Alltså, jag är ansvarig inför er. Ni kan ifrågasätta mig. Och om jag börjar predika det som är fel så har ni som församling rätt till att sparka mig. Det är bara om jag predikar det som är falskt, men om jag predikar det som är sant, då har ni inte mandat till att sparka. Jesus, han kom ju med sanningen och judafolket sparkade ut honom. Ja? Men han kom ju med sanningen, så ibland så är det så när man säger sanningen då blir man utsparkad. Men det är inte för att man är dum, men
Utan därför att man säger sanningen, och det är svårt ibland för folk att ta emot. Men lyssna. Den här sista tidens avfälliga läror handlar om att bejaka dig själv. Du får göra precis vad du vill. Du behöver inte bry dig om vad Guds ord säger. Är det gammal kristendom? Nej! Nu gör vi på det här viset. Detta är mycket, mycket farligt. Lyssna inte på den rösten. Om den finns, den rösten i ditt hjärta, så lyssna inte på den. Om det är någon annan som kommer och säger, lyssna på dig. Herren vill att du ska leva efter hans vilja. Och förneka dig själv, ta på dig ditt kors och följa honom. Mycket viktigt. Ska vi läsa ett annat ställe som kommer vara en del av den här läran om det här stora avfallets tid. Och det står i Jakob 4:4. Det här är inte populärt, det kan jag säga, när jag läser så här grejer. Det gör ont, jag vet att det gör det, men det är ändå vad Guds ord säger. Vi måste predika det, och det är inte lätt. Jakob 4 och vers 4, då står det så här. Ni trolösa, vet ni inte att vänskap med världen betyder fiendeskap med Gud? Den som vill vara vän med världen blir fiende till Gud. Men vad är det här för konstiga ord? Jag trodde vi skulle bli vänner med världen för att vinna världen. Jag trodde Jesus sa att vi ska gå ut i världen och förkunna evangelium och bli vänner med dem, så ska vi dra in dem i församlingen. Det är inte så. Här står det ju helt annorlunda. Den som blir vän med världen, han blir fiende till Gud. Vad handlar det om? Den sista tidens avfälliga apostasia, falska lära, och de som är med i avfallet. Judas smörjelsen i den sista tiden kommer vara: du kan vara vän med världen och samtidigt vara vän med Gud. Det går inte. Ska vi läsa vad som står i första Johannesbrevet? Om världen. Jag skriver här, eller det står här i första Johannesbrevet kapitel 2. Jag läser från vers 12, så får vi lite sammanhang. Jag skriver till er, mina barn, ni har fått era synder förlåtna för hans namns skull. Jag skriver till er fäder, ni känner honom som är till från början. Jag skriver till er som är unga, alltså tonåringar, ni har besegrat den onde. I Guds rike och i församlingen så finns det de som är barn, finns det de som är tonåringar, och finns det de som är vuxna. Jag skriver till er barn, ni känner fadern. Jag skriver till er fäder, ni känner honom som är till från början. Jag skriver till er som är unga, ni är starka, och Guds ord förblir er. Och ni har besegrat den onde. Och nu kommer en sak. Älska inte världen och det som finns i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Va? Till det som finns i världen, vad kroppen begär, vad ögonen åtrår, vad högfärden skryter med, det kommer inte från fadern utan från världen. Och världen förgår med sina lockelser, men den som gör Guds vilja består för evigt. Älska inte världen och det som finns i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Lyssna, jag har älskat världen många gånger som kristen. Och vet du vad? Jag blir rädd då. Alltså, jag är en svag människa. Jag älskar att dricka ifrån den rena, klara källan Jesus Kristus och den heliga ande. Men jag är svag. Och ibland så går jag och så ser jag en annan, så det där var ju ganska häftigt. Ska jag gå dit och så här. Och när jag kommer dit så känner jag en kärlek till världen. Det som är världen. Och då tänker jag så här, men kära gode Gud, jag älskar ju det här. Faderns kärlek kan inte förbli mig. Åh, Herre, förbarma dig, förlåt mig. Jag är som ett litet barn. Jag säger, Gud, jag börjar älska världen. Förbarma dig, visa mig vad världen är, Herre. Ge mig ljus, ge mig förstånd, så att jag inte älskar världen. Åh Gud, jag vill inte ha en kärlek ut i världen. Jag vill ha en kärlek till dig, till ditt ord, till dig. Jag vill vandra i din sanning. Och vet vad som händer då?
För om vi ber om någonting efter Guds vilja, då vet vi att han hör oss. Och om vi vet att han hör oss, vad vi än ber om som är enligt hans vilja, då vet vi redan att vi hör. Det var vad vi ber om. Och så förnyas faderns kärlek igen. Och när du tittar dit, hur kunde jag ha begär efter det där? Förstår ni? Det är så det kristna livet fungerar. När man får begär, och jag är svag, och du är svag, och vi är svaga. Vi som får, och det är därför som Herren, den goda herden, måste ha en käpp. Och han måste ha, vad mer? En stav. Med staven, det är en stor grej, den jagar han bort vargen med. Herden. Men käppen, den snärtar han. Han får den iväg, ut bort från herden, springer iväg. Och det finns en buske där, men den är giftig, och den vill jag äta ur. Då får man en snärt i rumpan eller något annat. Det står, jag läste att herdarna där nere i Isa, de hade den här käppen. Och när de såg fåren, då slängde de den här käppen. Och den stötte på, aj! Och så sprang de iväg liksom. När herden såg att nu får den på väg bort ifrån eller sin herde. Eller nu ska de äta från en buske som inte är bra. Så slängde de den. Ja, det gör lite ont att få käppen i rumpan ibland. Men åh, vad saligt det. Har ni fått käppen av Gud någon gång i rumpan? Halleluja! För stunden när man får det, då är det inte så roligt. Men efteråt så tänker man, tack gode Gud att jag inte har gjort det. Fader, jag ber om förlåtelse. Förlåt mig, Herre. Jag har gjort så dumma grejer, om jag skulle stå här och berätta om någon sån här grej. I min enfald, då jag har trott att jag har varit i Guds vilja. Och det har varit katastrof, men Herren har kommit snärta mig. Så gör man alltid om man, Herren älskar oss och han vill inte att vi ska gå bort. Hellre en liten smärt i rumpan än att man går bort ifrån Gud. Så är det. Bli inte rädd med världen. Världen kommer att göra dig sjuk. Och när jag säger det här, när jag predikar det här, så vet jag att jag kommer att bli prövad. Hur är det med dig? Men låt oss be om att vi ska få ha Jesu brinnande kärlek, faderns kärlek. Brinnande i vårt bröst. Så att vi vet att. För när vi ser det där. Nej, det där vill inte jag ha. Jag vill ha Herren. Jag vill ha Guds ord. När du inte längre hungrar efter Bibelns ord. När du inte längre hungrar att bedja. Då har du börjat bli ljum. Och då har du börjat kompromissa. Och då har du börjat öppna upp dig för alla möjliga begär. Och du kommer liksom. Om du förblir i den till det tillståndet, så kommer du vara med i det stora avfallet. Och man blir som en Judas. Men tack och lov, vi behöver inte förbli där. Vi kan komma tillbaka till Herren och säga, åh Herre, just nu känner jag ingen kärlek till dig. Åh Herre, just nu så är det så tråkigt att läsa Bibeln. Åh Herre, just nu så känner jag som vånda. Men förvandla mitt hjärta, Herre. Jag vill ju älska dig. Jag vet att din väg leder till himmelen och inte till fördärvet. Och då sker förvandlingen. Och helt plötsligt när man vaknar på dagen, på morgonen, så går man upp och säger, det som var någonting som drog en, som frestade en, som man blev attraherad av, helt plötsligt, det där vill jag inte ha. Jag går Guds väg. Det är vägen, min vän. Broder och syster, det är så vi ska göra. Okej, så vi ska inte bli vänner med världen. Och när jag sa det här med att jag är ansvarig, så att jag är ju, när man är medlem i en församling, då kan man ha enhet, men man kan också, man ställs inte ansvar att om du gör saker och ting som inte Jesus accepterar, alltså jag talar om du sysslar med sånt, säljer droger eller bedriver otukt eller gör något annat, då kan församlingen ta på, ställa dig till svars och säga, nej, du får inte leva på det sättet här i församlingen. Då kan man bli utesluten. Men om man har en församling där man inte har någon medlemskap, så finns det liksom inget ansvar för någon. Så kan man leva precis hur man vill. Och när man inte är medlem i en församling, då går man från den ena församlingen till den andra. Och man behöver inte ha något ansvar. Det är som äktenskapet. Varför gifter vi oss för? Jo, jag visar inför församlingen och andra att jag vill vara trogen denna kvinna till döden skiljer oss åt. Och jag ska vara trogen denna man till döden skiljer oss åt. Och jag ger mig inte till någon annan. För om jag gör det, då blir det konsekvenser.
Lyssna. Förr i tiden, så den som skilde på sig, det var den som skilde sig och lämnade äktenskapet. Det var den som blev, det var den personen som bröt kontraktet. Och vad händer om man bryter kontraktet? Lyssna nu väldigt noga. Det här gäller det alltså som kristna. Jag har inte skilt mig, men vi har många fel. Och jag vill inte döma någon av er. Jag hoppas ni förstår det. Men det är den som bryter kontraktet som får straffet. Men det har man tagit bort idag i vårt samhälle. Så det är liksom nu kan man bryta kontraktet och så får man ingen, det blir inga konsekvenser. Äktenskapet är ett kontrakt. Och den som bryter kontraktet, det är den personen som blir straffad. Och då kan man omvända sig och göra bättring. Så blir allting bra igen. Men du kan ju inte fortsätta gå från den ena kvinnan till den andra och bryta kontrakt hela tiden. Va? Skilja sig, gifta sig. Det fungerar inte så. Inte i Guds rike. På samma sätt är det om du är medlem i en församling. Du har liksom ett ansvar. Du kan inte leva så här i församlingen. Därför att då kan församlingen säga, du har brutit det förbundet med Herren. Och du får inte längre ta del av nattvarden. Eller du får inte komma in i församlingsgemenskap. Så länge du lever på det här sättet. Men om du omvänder dig och gör bättre, då är det okej. Men idag så har vi liksom ingen församlings... Vi har ingen medlemskap, vi har ingenting. Och folk lever i total förvirring. Man praktiserar synder som Jesus har sagt att om du gör de här synderna så kommer du inte komma in till mig i mitt rike. Inte därför att jag liksom hatar det, jag älskar det. Jag vill att du ska komma nära mig, men du måste förstå, du kan inte leva efter din egen. Okej, vänskap med världen, det fiendskap med Gud. Vi ska läsa i första Korinthierbrevet, kapitel 6. Och nu kommer vi till en stor sak som, det här är ett problem för de flesta, alltså även andliga kristna. Även andliga kristna. Kapitel 6, vers 9, där står det så här. Har ni glömt att ingen orättfärdig skall få ärva Guds rike? Lyssna. Låt inte bedra er. Okej, här. Jag vill fokusera. Låt inte bedra er. Det är bara det jag vill fokusera på. Låt inte bedra er. Alltså, vad säger han? Lura inte dig själv. Den sista tidens avfälliga Judas smörjelse och apostasia församling kommer vara just det här med att man bedrar sig själv. Man lurar sig själv. Jag har en broder nu som jag pratar med. Han har varit gift under lång tid, han har barn. Men nu har han fått kärlek till en annan kvinna. Och jag har sagt till honom, om du skiljer dig, då bryter du mot Jesu bud. För Jesus har sagt, jag hatar skilsmässa. Och jag har sagt till honom att du kommer inte bli lyckligare. Att du följer dina egna liksom. Du är trött på din fru, hon har fött dina barn. Ja, du känner henne. Ja, hon är utsliten. Ja, du är trött på henne. Men nu vill du ha något nytt, lite äventyr. Och jag har varit hård mot honom. Inte därför att jag ogillar honom eller hatar honom, utan därför att jag älskar honom. Men jag har sagt, det där kan du inte göra. Och nu befinner han sig i en slags limbo här, att han förstår vad Gud, han är kristen. Han har ju varit ledare och allting. Så han är kristen, men han befinner sig i en slags limbo för att han säger så här att han vet att om han lämnar sin hustru och skiljer sig och tar den här kvinnan, så då blir Gud arg på honom och han fruktar väl Gud lite grann i alla fall. Men så nu har han bara henne, den här älskarinnan, i hemlighet inom sig. Så skriver han dikter och musik om att liksom, jag har ett krossat hjärta. Jag älskar dig, men jag är olyckligt kär och såna grejer. Och ja, Jesus älskar, men han älskar inte detta. Bedra inte dig själv. Du broder som tror att det är okej att gå ut och leva i synden. Du lurar dig själv.
Du syster som tror att det är okej att göra såna här saker. Det är inte okej. Lura inte dig själv. Men den sista tidens Judas smörjelse kommer att vara just det. Att man lurar sig själv. Det är inte så farligt. Jag kan visst göra det här fast Jesus sa det där. Men nej, men det där var gamla tider. Nu lever jag på det här sättet och nu gör jag så. Nej. Så är det inte. Lura inte dig själv, min broder och min syster. Tro inte att om Herren har sagt, så här vill jag att du ska göra. Och om du inte gör det, så gör du på ett annat sätt. Tro inte liksom att Gud, att du kommer få Guds välbehag över ditt liv. Det blir inte välbehagligt. Lura inte dig själv. Jag har lurat mig själv många gånger. Som pastor. Jag har lurat mig själv många gånger. Jag har gått den hårda vägen. Men tack gode Gud att jag har fått göra bättre. Jag säger, Jesus, jag vill inte lura mig själv. Jag vill inte lyssna på mitt hjärta som är ont. Som bara viskar i mitt öra. Det är inte så farligt. Jag har fallit många gånger. I att liksom göra det som inte är Guds vilja. Men tack och lov idag lever jag i seger. Jag ber om förlåtelse här. Jag vill inte leva så. Jag vill inte ge efter. Och det är en kamp. Den här sista tiden blir mycket svår. Men den som håller fast vid Jesus, det kommer gå bra. Vad är det för mer saker som är det här med att... Ja, vi kan läsa från 1 Korinthierbrevet 3:18 också. Där står också. Bedra inte er själva. Den av er som tycker sig vara vis i världslig mening måste först bli en dåre för att bli vis. Med andra ord, världslig vishet är dårskap. Och Guds vishet är dårskap för världen. Men du måste tömma dig på världslig vishet och sen fylla dig med Guds vishet. Och då blir du som en dåre. Förstår ni? Bedra inte dig själv, min syster. Bedra inte dig själv, min bror. Det är allvarligt. Ni måste be för mig att jag inte ska bedra mig själv. Ni måste be för mig att pastorn inte ska bedra sig själv. Jag är beroende av era böner. Jag står inte här som en stålman. Att jag är så duktig. Nej, nej, nej. Jag har frestelser och jag har jättemycket. Be för mig. Och jag ber för er. Vi måste hjälpa varandra att vi inte faller och att vi inte bedrar oss själva. Amen. Vi ska läsa Matteus 6 och vers 14. Jag älskar den här församlingen. Vi gör sådana här maratonmöten. Alltså. Jag knyter på klockan snart 5:30 och det är mindre. Jag vet inte om det är så, eller? Stämmer det? Halleluja, prisat vare Herrens namn. Ha? Här har vi bra kondition, andlig kondition. Ja, jag gillar det där. Vet du. Jag tackar Jesus för. Nu är det någon som ringer. Vi läser ifrån. Ska vi se här. Vi läser ifrån Matteus 6 och vers 14. Matteus 6 och vers 14. Matteus 6 och vers 14. Då står det så här. Ty om ni förlåter människorna deras överträdelser skall er himmelske fader också förlåta er. Men om ni inte förlåter människorna skall inte heller er fader förlåta er era överträdelser. När man är pastor och när man förkunnar Guds ord så är det lätt att folk blir irriterade på en och börjar slänga massa skit på en. Det är folk som säger massa lögner om en. De säger massa saker och ting. Så att det sprids massa rykten. Och när man får höra det där. Då är det lätt att man blir vred. Man säger att de där ska få smaka på Guds eld. Alltså. Förbannelse ska komma över dem. Eld ska bryta. Nej. Det är inte rätt väg. Det var någon som bad här innan. Att låt inte ens egna kötsliga problem bli religiösa. Pastorer, de brukar
istället för att svära och förbanna och bete sig som man gjorde en gång ute i världen. Nu har det liksom vreden fått religiösa kläder, så nu förbannar man folk som sömt sig. Nej, vi ska förlåta. Bibeln säger vi ska välsigna. Vi ska välsigna dem som förbannar oss, och vi ska förlåta dem som behandlar oss fel. Det är vägen, för om vi inte gör det, så kommer vi själv inte få förlåtelse. Min bror, min syster. Har du svårt med dina bröder eller din syster i församlingen? Välsigna. Välsigna och bed. Och gör gott. När det vaknar det här köttet här inne. Man bara säger. Jag vill bara härifrån. Jag orkar inte med det. Jag ska. Då bara nej. Nu ska jag betjäna. Så brukar jag praktisera. De gånger jag är vaken. Att när man känner den här irritationen. Vet, som pastor. Och vad svag man kan vara ibland. Och när folk kommer och ber om förbön. Min uppgift är att be och välsigna folk. Och hjälpa människor. Men ibland så blir jag också trött. Jag är ju bara en människa. Så när det kommer någon och inte märker den, bara snubblar fram och säger nu ska jag förbön och allting, och jag bara känner liksom att det här orkar inte alltså. Och ibland brukar Gud visa. Om du förnekar dig själv och välsignar. Och de stunderna när man är så svag, alltså när man inte orkar, när man känner att man har ingen tro eller någonting. I just de stunderna brukar Guds ande falla över folk som man ber för. Men det är en frestelse, det blir en prövning för mig. Jag måste förneka mig själv och välsigna och be. Att göra sånt, när du känner dig liksom, du vet ibland, jag hade sådana här spöken i huvudet förut när jag var evangelist, ny evangelist. När jag predikade så kände jag liksom att alla tänkte negativt om mig. De tänker så, och varför sa han så nu? Och varför sa den människan så? Och jag kunde liksom, jag kände mig som den sämsta personen varje gång jag skulle predika. Jag tänkte att så på liksom, det var ingen leende hos dem där. De satt så bara, såg du? Men då när jag slutade att predika, då kunde den personen som jag trodde tyckte illa mig kom fram till, åh vilken härlig predikan. Då blev jag, vilken när du hycklade du? Du tyckte inte alls om min predikan. Oh, så korrigerade mig här och sa, var du dum? Sluta döm. Om han säger så, ta emot det. Varför tror du inte på det han säger? Varför lyssnar du hela tiden på någonting annat bakom? Alltså det säger han bara för att det är fiende. Om någon säger att jag älskar dig, vad gott att se dig. Det var länge sedan jag har längtat efter dig. Tro det då. Om jag säger välsignelse över dig, tro det då. Lyssna på vad han säger. Lyssna inte bakom de här tankarna. Så, nej, han bara hycklar. Så där säger de. Eller jag minns. Och en broder som var i församlingen. Han kände sig så fördömd varje gång. För han kom inte så ofta till kyrkan. Han kompromissade. Eller kompromissade till det kristen liv. Och när han kom till församlingen och satte sig. Så var alla så glada. Och de bara. Åh, det var länge sedan var fint. Han bara liksom. Det var det värsta han visste. Berättade han till mig. Det var det värsta han visste, liksom att folk kom fram och hälsade dem. Jag sa, varför är det värsta som du vet? Varför då? De älskar ju dig. De är glada för att du har kommit. De ber för dig varje dag. Och nu kommer du till församlingen. De fylls av glädje och fröjd i din heliga ande. Och du säger, nej. De vill bara trycka ner mig. Det är lögn. Du lever i en lögn. Lyssna på vad människorna säger. Om de säger att de älskar dig, då tro på det då. Inte förrän det har bevisats att de inte gör det. Alltså man är inte skyldig förrän det har bevisats att man är skyldig. Amen. Vi ska älska. Vi ska ta upp ett sista. Förlåtelse var det är, precis. Så har vi den här. Sista punkten. Den sista tidens. Alltså, de som inte förlåter sin broder kommer inte heller få förlåtelse. Det är någonting som är det viktigaste av allt. Vi ska förlåta och vi ska välsigna. Det är viktigt. Okej, sista punkten här då. Det handlar om att den sista tidens väckelse
avfall ska jag säga. Sataniska väckelse. Den sista tidens avfall, den sista tidens sataniska väckelse, den sista tidens Judas smörjelse ska också handla det här om att man blir ett. Man förenar oss med det som inte är rent. Alltså, det blir en enhet. Har ni tänkt på den här liknelsen som Jesus berättar om att de ska komma och skördemännen och de ska samla ihop ogräset och binda det ihop det sådär. Enade, har ni läst det? Och sen vetet så ska de samla ihop och lägga i ladan. I den yttersta tiden så kommer det bli en enhet, men det kommer vara en falsk enhet. Och så det kommer det finnas en enhet som är ren enhet. Okej? Okay? Så här gäller det för oss att vi inte blir enade med det som är falskt. Och att vi blir enade med det som är rätt. Förstår ni? För, och ni vet det här kända stället i första Korintierbrevet kapitel 15 och vers 33. Där står det så här. Även den bäste förgås i dåligt sällskap. Det står lite annat i första Korintierbrevet 15, vers 33 i folkbibeln och läser. Det är lite annorlunda där. Jag tycker inte den är så stark. Men läs högt den, Gustav, om du vill. Ja. Kör upp, eller vad det står. Förstör goda seder. Låt det inte för att vilse. Dåligt sällskap fördärvar goda seder. Ja. Så, dåligt sällskap fördärvar goda seder. Vad är de goda sederna? Det är Guds ord, det är sanningen, det är renheten. Och dåligt sällskap gör, den som är ren kommer aldrig att kunna föra över sin renhet på den som är oren. Lyssna väl nu. Men den som är oren kan föra över sin orenhet på den som är ren. Om de är enade, om de tillsammans. Ponera nu att jag har en vit klädnad på mig och det är en annan person här som är jättesmutsig. Och om jag är vit, har en vit klädnad och jag är ren. Och jag kommer och har gemenskap med någon som är smutsig. Och säger, tjena broder, tjena syster, man kramar. Då kommer hans orenhet att smitta av på mig. Min renhet kommer inte smitta av på honom. Eller hur? Alltså min renhet som jag har, min vita klänan. Den kommer inte smitta av sig på den här smutsiga mannen. Utan det är den smutsen som sprider sig. Och därför så är det viktigt att man inte är med i den sista tidens falska sataniska väckelse eller falska väckelse. Den här apostasia, den här Judas smörjelsen. Om du blir ett med dem, då blir man oren. Ska vi läsa ett ställe där det står om detta? Det står i andra Johannesbrevet. I andra Johannesbrevet. Andra Johannesbrevet, vers 7. Eller vi kan läsa från vers 7. Och när Johannes skrev det här brevet så var det speciellt mot vissa gnostiker som han kämpade emot. Det fanns en falsk lära som kallades för gnosticismen. Och de spred sig in i församlingen, ville komma in i församlingen. Och Johannes han kämpade mycket mot gnosticismen. Och då säger han så här i vers 7. Ty många bedragare har gått ut i världen, sådana som inte vill erkänna att Jesus Kristus har kommit i mänsklig gestalt. Det var då dessa gnostiker. På den tiden var det så, men det är lite annorlunda idag. Där har ni bedragaren antikrist. Se till att ni inte förlorar det ni har arbetat för utan får full lön. Den som inte förblir i Kristi lära utan går andra vägar, han har inte Gud. Okej, den som inte förblir i Kristi lära. Det är läran som Jesus har kommit med, alltså allt det som han talar om. Den som inte förblir i Kristi lära utan går andra vägen, han har inte Gud. Den som förblir i hans lära, han har både fadern och sonen. Om någon kommer till er utan denna lära, ska ni inte släppa in honom i ert hem och inte hälsa honom välkommen. Den som välkomnar honom gör sig till hans medbrottsling. Vad betyder det? Lyssna, jag ska inte missförstå den här saken. Man firade gudstjänst i sitt hem vid den här tiden. Och om man välkomnade någon som hade en falsk lära in i gudstjänstgemenskapen.
Eller om du tog någon hem till dig själv där du var och med glädje bejakade honom. Då blev du medbrottslig med honom. Varför då? Jo, vi är ju kristna, vi är ju inte rädda för att tala om andlighet här, eller hur? Om du är kristen, då har du fått den helige ande. Om du har en falsk lära, har du fått den helige ande då? Nej. Vad står det? Kristi lära. Den som inte förblir Kristi lära, han har inte Gud. Men vad har han då? Villoande. En villoande som vi läste om. Och den här villoanden, den kan sprida sig över till dig. Om du inte är vaksam. Låt oss läsa andra Korinthierbrevet kapitel 11. Vers 1. Om ni ändå kunde stå ut med lite dårskap hos mig, visst gör ni det. Jag vakar över er lika svartsjukt som Gud. Jag har ju trolovat er med en enda man, Kristus, och vill överlämna en ren jungfru till honom. Men jag är rädd för att liksom ormen överlistade Eva med sin slughet, så ska också era tankar förföras och lockas bort ifrån uppriktigheten och renheten gentemot Kristus. Då om någon kommer och förkunnar en annan Jesus än den jag förkunnade, eller om ni får en annan ande än den ni en gång fick. Där står det, ni kan få en annan ande. De kristna, Paulus skriver till de kristna. Så där är det viktigt. Vi ska vara försiktiga. Var inte enad med någon som har felaktiga saker. Så vi behöver inte bli rädda. Okej, nu avslutar vi här. Avsluta med det här sista ordet. Johannes 12. Johannes 12, 48. Den som avvisar mig och inte tar emot mina ord, han har mött sin domare. Det ord jag har talat ska döma honom på den sista dagen. Det är alltså ordet som Jesus har talat när han var här och via sina apostlar. Och även Gamla testamentet till viss del då, som ska döma oss den yttersta dagen. Så om du följer ordet som Jesus har talat och hans apostlars ord, då kan du vara trygg. Men låt oss se till så att vi inte är del av det här falska. I Jesu namn. Herre, jag prisar och jag lovar att ära dig. Herre, hjälp oss. Jag ber att du ska hjälpa mig. Jag är så svag här. Jag ger efter så lätt för köttsliga begärelser. Men Herre, hjälp oss du. Du som är vår frälsare. Förvandla våra hjärtan, Herre. Så att vi kan få göra det som du vill att vi ska göra. Så att vi får en glädje att göra det här. Hjälp oss att förneka oss själva. Hjälp oss att ta på oss vårt kors. Hjälp oss att följa dig. Hjälp oss att tänka gott om varandra, bröderna. Hjälp oss att älska systrar och bröder och älska församlingarna. Älska med din kärlek. Hjälp oss att tänka gott om varandra. Hjälp oss här att jag kan göra det. Du ser, jag har en tendens att tänka hela tiden. Varför säger den här personen så? Misstänkliggöra. Hjälp mig att älska mina bröder och tro på vad de säger. Och Fader, nu när vi ska fira nattvard, så ber jag om att du ska förlåta oss våra synder. Vi har syndat många gånger. Vi vill inte vara med i den här falska villoavfallet. Vi vill inte få Judas smörjelse över vårat liv här. Vi vill vara trogna här. Hjälp oss här. Styrk oss. Ta hand om oss. Och Herre, det spelar ingen roll vart vi befinner oss. Om vi bara har den goda viljan att följa dig, så kommer du att ta hand om oss. Vi kan gå igenom dödsrikets dal här. Vi kan gå igenom mörka vidder. Då är du med oss. Du, om vi så går igenom eld och vatten, så är du med oss här. Vad som än händer. Bara vi håller fast vid dig. Hjälp oss i Jesu namn, vi ber. Amen. Amen.